Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Vi är med oss Noel. Ja, David, men jag spelar inte på servern just nu. Nej. Och här är Noels lilla hus som han har byggt. Och där ovanför där tänkte jag bygga ett hus också. Det är fint det här huset. Jävlar. Men inte så stort inuti. Nej, men det får vara, tycker jag. I alla fall. Jag vill bara... imorgon så ska och det där huset som ni står på, det är mitt. Lilla. Skit, hur lilla. Om ni tycker att det här är snyggt så skriv en kommentar att det är snyggt. Ja, och imorgon kommer vi ha LAN. Hemma hos mig, såklart. Det är där de flesta LANen har. Där är ett skrivet LAN där uppe. Eller där nere. Ja, jag skjuter ut lite kyckling här. Där, han kommer upp. Vad gör du, skeleton? Försöker du skjuta ner mig? Pasha boxa. Pasha. Alltså det här är omöjligt. Det här är omöjligt, säger jag bara. Han får inte skjuta mig. Jag tänker gå runt och sampa fram. Eller gå ner först. Han dog. Ura. Ja, han hoppar ner. Wow, två creepers! Oh, jag ner. Nej. Vadå? Åh, nej. En creep smälter. Jag dog i lavan på våran parkour. Så den alltså det är... Alltså, jag har ingen röstning. Det är sopigt av mig. Och en creeper till! What the? Sebbe, titta bakom mig! Sebbe! Sebbe! Att det sprängs! Nej, det sprängs inte. Jag får ta bort den. Nu, det är en creeper bakom dig. Ta honom. Och slå honom. Jag ska gå och visa en sak nu som jag... håller på att bygga på. Du, har du nog vet du mat? Du kan få lite sen. Jag håller på och bygger på en lada. Här. Ja, jag kan ta lite zombiekött. Det kommer bli mycket finare när den är klar. Ni vet att det kommer komma upp en snart som typ några månader. Jag vet inte hur länge det går. Men om typ någon månad snart. Då kommer en uppdatering. Och då kommer det finnas hästar. Ja. Och åsnor, va? Ja, jag tror. Och kan man sätta kistor på. Ja. Ascoolt. Så. Det är skitbra. Ja. Det här är skitbra. Då kommer vi spela in det. Sen kommer jag rida på en häst. Och... Nej, David kommer vara cowboy. Ja. Jag tror jag ska byta skin också. Då måste Edvin byta skin till cowboy. Nej, jag kanske ska inte stå här. Jag kanske ska stå här. Om ni undrar vart det går nu så är det till vårt hemliga ställe. Yes. Det är massor av creepers. Nej, jag klarar det. Är det för bedrövligt? Och nu finns det ett chanting table här nere. Nej, jag dog! Nästan, det var på gränsen. Men jag dog inte. Tror inte alla. Just det, jag ska... Nu ska jag byta skin. Noel. Jag åker nu. Förlåt om ni hörde det där. Det var min mamma. Nej! Jag förlorade på den sista. Jag blir förbannad. Jag blir förbannad på den här skiten. Gå in på din skitserver istället då. Nej, den skit jag i nu. Ska du skita i den? Det är för jag är sån som skiter i allting. Jag är strax tillbaka. Okej. Nu är vi tillbaka.
When I'm gone. Då. Jag blir angry, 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 angry. We gotta do this, beating me. Nej! Nej! Wow! Inte bra! Inte bra, inte bra, inte bra. Jag ramlade ner på backen. Jag har inte klarat den första parkour-mappen än. Herregud, så jag bara... Har du inte? Nej. Fast de är skitlånga. De är skitlånga, så att... Och så finns det ingen setpoint på dem heller. Alltså hur... Eller spawnpoint menar jag. Eller ja, setpoint. Eller ja. Hur laddar man ner i skinnen? För du går inte ladda ner det. Det står här att man kan... Du klickar change, tror jag det står, kan det stå? Change. Bredvid download eller något. Nej, det står inte. Jag vet inte ens vad change. Där. Nu ska jag klara den här jävla parkouren. Vad i... Förlåt. Man borde ju säga så bara... Vad i... Och sen bara... Och nu undrar vad jag gör nu, så tittar jag och tittar på Guras hus. Här är Marina. Vad är hans hus? Farm och våran beacon. Men vad i... Jag ska titta om jag har nytt skin. Eller jag antar att det ska göra innan. Hoppas jag har nytt skin. Hoppas, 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 hoppas. Nej. Då är jag fler. Då är det fler. Du måste på... Ja. Ja. Nej, jag kommer strax. Om du undrar vem det var som skrek i bakgrunden, så var det en brorsa. Ja, lillebrorsa är det så tråkiga. Skriver jag att de är tråkiga, då skriver jag. Åh, de är bedrövliga, kan jag säga det. Själv har jag. Ja, det har jag. Vet du vad jag ska med till lanet? Nej. Kanske Red Bull? Nej, det får jag inte. Nej, jag ska... Jag har med mig en Powerade, Fanta Exotic, vad heter det? Chipsen? Sour Cream Onion. Sen har jag med mig en godispåse med lite nappar. Hur glömmer man att locka ut? Hoppas jag byter skin när jag tittar. Om jag har bytt skin. Nej, då glömde jag att logga ut igen. Nu ska jag bara lägga mig och sola här. Även fast jag har rustning på mig. Och så...